Ja, hej och välkomna till det här samtalet som vi ska ha med två studenter som har studerat på ett program som heter Coaching och Sport Management. Och som en avslutning på de studierna så gör man olika examensarbeten. Och idag har vi glädjen att få träffa Anton och Adam då, som har gjort en studie som heter Matchen mellan fotboll och hockey. En studie kring varför fotboll och hockey inte kan korrelera med varandra i samma stad. Vi har som sagt Adam och Anton här och Adam, du har avslutat dina studier nu på programmet, men vem är du lite kort? Det stämmer. Nej, men jag är en sportintresserad kille som håller på mycket med padel och golf. Och just nu jobbar jag på Svenska Golfförbundet på deras tävlingsavdelning. Ja, lite kort och gott för mig. Kommer från Skåne, Helsingborg. Har både sett fotboll och hockey när jag var ung, både med Rögle och HF. Och Anton, kort, vem är du? Men som Adam, en väldigt sportintresserad person, men lite mer inriktad i hockeyn, men även fotbollen. Och det var fotbollen vi hittade vårt gemensamma intresse, och det var ju lite därför vi valde att kika dels på fotbollen, så att vi skulle ha någonting som Adam var inne på, och sen även mitt då, som är mest kring hockeyn. Och då var det intressant att just göra en jämförelse mellan fotboll och hockey då, inom Sverige. Så frågan handlar ju om alltså att det är svårt att då ha så att säga stark verksamhet på både fotbolls- och hockeysidan i samma förening och kanske i samma stad då. Och vilken förening har ni valt då som att så att säga se om det här överensstämmer? Ja, men vi valde ju att sikta in oss på AIK Hockey och Fotboll, så AIK Förening. Och det är ju en del av en större trend som vi ser. Just det här med att proffslag i fotboll och hockey har svårt att korrelera i samma stad och förening. Och AIK Hockey och Fotboll är ett väldigt tydligt exempel på det. Vi ser det även i Djurgården Hockey och Fotboll. Vi ser det även i Växjö Lakers och Östers IF, bara för att nämna några. Så Men vi tyckte att AIK. det behöver inte vara samma förening då. Det skulle kunna vara även alltså två olika föreningar men i samma stad om en med mindre storlek. Så man ser det där också. Ja, Det det stämmer är bra. många exempel. Vi ser det även liksom i Hannes, både jag kommer från Rögle och HIF. Vi ser det på HV71 och Jönköping Södra och ja, det finns många exempel. Ja, intressant, verkligen intressant då. Så att det är det ni har valt att titta på. Så att säga, vi ser att det här förekommer, men också vad det då kan bero på att det är på det sättet. Och då kan man ju fråga sig, om man nu ska undersöka sånt här då, och ni har valt AIK som förening, AIK fotboll, AIK hockey. Hur har ni fått tagit reda på det? Har ni pratat med folk? Har ni varit på plats eller hur har ni gjort? Vi har utfört kvalitativa intervjuer på personer inom både AIK Hockey och AIK Fotboll som vi kände besatt relevant kunskap. Och då använde vi oss av lite tidigare studier på hur man uppnår en framgångsrik förening. Och så valde vi ut viktiga faktorer i det. Och då var det liksom sponsring, det var publikfrågor, för att nämna två. Och då hittade vi personer inom de här föreningarna som besatt den kunskapen, och så intervjuade vi dem. Ja, men det Med ett annat perspektiv utifrån, från medans perspektiv då. Så vi intervjuar en sportjournalist. Jaha, så jag har även valt någon utanför AIK Hockey och AIK Fotboll som hade lite så att säga, bredare perspektiv på frågan då. Precis. Precis, precis. Intressant. Och det är klart att för lyssnarna som tar del av det här, det är intressant vad ni kunde se, att det ser ut på det sättet, ja, men vad beror det på att det är svårt att vara framgångsrik, exempelvis då i AIK fotboll och AIK hockey samtidigt? Vad är de viktigaste anledningarna? Alltså det är väldigt brett alltså ämne och vi har sett liksom historiskt om vi har kollat både jämfört med AIK, hockey och fotboll. Så vi har sett att fotbollen hade väldigt låg exponeringsgrad och alltså väldigt få antalet åskådare på sent 90-tal, 80-tal. Och då var hockeyn väldigt stark. Och sen har vi sett med takt när
fotbollen har växt och hockey minskat. Så man ser verkligen att det korrelerar. Att det inte korrelerar med varandra. Liksom. Och i det stora hela, det vi kommer fram till är ju att liksom det viktigaste, man får se det som en, på en helhetsperspektiv, liksom att det ena hänger ihop med det andra. Så som liksom att ökade antalet deltagare eller åskådare, det bidrar ju till att fler vill sponsra till exempel, för det ger mer exponering. Mm. Och det leder även till att media riktar mer eller större eller mer strålkastare mot just den sektionen. Och det bidrar också till fler, alltså mer intäkter av form av sponsorer. Och ju mer media, ju mer åskådare, det hjälper också liksom att locka till spelare till klubben. Ju mer man syns. Så liksom allting hänger samman. Och åskådare blir det också med intäkter i form av biljettinköp och även liksom i kiosken och så vidare. Så allting hänger verkligen ihop. Men är det då så att säga det viktigaste är att man är framgångsrik på planen då, om man får säga så, är det det som gör sen då ökar åskådarna och då ökar sponsorintresset och medias intresse och så vidare. Men i grund och botten måste man vara framgångsrik på fotbolls- eller hockeyplanen då, så att säga. Är det så? Det underlättar också liksom är ju åskådarna en viktig bit för att kunna prestera. Alltså det som vi har hört genom våra intervjuer är liksom att de är ju verkligen en toftig spelare. Mm. Och det bidrar ju verkligen liksom till att laget kan prestera bättre. Så det är de faktorerna som vi spelar in här, helt enkelt. Och, Jag misstänker att man kan hamna i en god eller ond spiral, om ni förstår vad jag menar. Om det är dåligt idrottsligt så minskar intresset och då kan man inte heller ha de resurserna på en marknadsavdelning eller på de som jobbar med sponsringsfrågor och så vidare. Och tvärtom, det kan ju vara åt andra hållet att det är en positiv spiral. Jag vet inte om ni förstår vad jag menar. Ser man det? Ja, men så är det verkligen. Vi ställde frågan kring det, hur bilden i media skrivs, hur det påverkar och även hur sämre resultat påverkar föreningen. Och på kort sikt så påverkar det inte så jättemycket, fick vi fram. Men det är just när det sker över längre tid. Och det kan vi verkligen se i AIK Hockey. De har ju legat ner i Hockeyallsvenskan under en längre period och det har verkligen satt sina spår. Om vi ser på AIK fotboll nu så har de haft en tuff start på säsongen. De har haft det väldigt tufft i media också med saker som har hänt. Men det är ingenting som de tror kommer påverka på kort sikt. Utan det är ifall det fortsätter ske under en längre period, det är då man ser den stora påverkan, negativa påverkan. Ja, det är lätt att titta på. Alltså det som händer här och nu i AIK fotboll som du är inne på det, Anton, att det har gått väldigt dåligt sportsligt och mycket negativa rubriker, men det var väl 25 000 på matchen senast. Nu liksom är det en match, ett exempel, men bara för att fortsätta det resonemanget så är väl det känslan i det korta perspektivet även för en som inte har tittat så noga på frågan som ni har gjort. Precis. Och att mer fokusera endast på det laget som ligger liksom högst av AIK hockey och fotboll. Det skrivs ju knappt någonting om hockeyn för att de inte spelar högsta serien. Och det lilla som skrivs är oftast negativt. Så det blir liksom ingen god spiral liksom i längden, om man säger så. Ja, det är intressant att inte heller liksom det här kortsiktiga, det kanske till och med kan ibland öka intresset om man säger även om det är negativt, utan det är just när det är på längre sikt då som det påverkar hela den här negativa eller positiva spiralen då, beroende på hur det går, va? Ja, precis. Jag tänkte på, har ni sett någon koppling till, jag tänker, hockeyns eventuella fördelar, med all respekt för att fotbollen kan ta i mycket åskådare och arenan och så vidare, men vi har ju också hockeyn som har en miljö, jag tänker på själva upplevelsen, själva eventet, själva matchen, kan det ha någon koppling till intresset också, eller? Absolut. Hockeyn har ju mycket bättre förutsättningar sett till skapande av event. De har ju en extra halvtid periodpaus där de kommer erbjuda om en show för publiken. Och det är, men man ser det att publiken som går på hockeymatcher sitter ofta kvar under periodpaus. Och går inte iväg, utan de sitter ofta kvar för att det händer saker på isen och så vidare. Och det beskrev också AIK Hockeys eventansvarig att de har bättre förutsättningar där. Men ser man specifikt till AIK Hockey så har de ju en stor nackdel med att de spelar på Hovet, som är på andra sidan stan sett till
deras AIK-territorium kan man ju säga, i Solna. Och de beskrev det som en stor nackdel för dem just kring eventorganisering. För att det är ju inte i, det är nästan mer Djurgården-territorium på den sidan av stan. Och så trots att de har bra förutsättningar kring arrangemangsmässigt så har de en stor nackdel där. Intressant. Enligt dem själva. Mm. Intressant, för då är det även liksom den fysiska placeringen med tanke på närhet och ja, givetvis man kan säga supportergäng och annat som på något sätt skulle kunna intressera sig för det här tillsammans. Ja, jätteintressant. Och det är då som man ska haka på det med lokaliseringen. Så det blir svårt också att hitta samarbete klubbarna emellan. Om man nu ska liksom söka tajma att man vill se fotbollen först och sen hockeyn eller tvärtom. Mm. Då är det långt emellan. Mellan arenorna, så det är som man hinner inte se både och. Liksom. Så därför tvingas ju folk att välja vad man helst vill se. Och där skulle man fundera lite, jag tänker utvecklingsmässigt. När du nämnde ju exempel här med HV71 och Jönköping Södra eller med Växjö Lakers Öster. Där finns ju mer en större potential för samma arrangemang egentligen som inte är AIK Hockey och AIK Fotboll då. Mm. Precis. Och sen ett annat problem vi upptäckt liksom, det är att mer eller mindre så konkurrerar de på samma marknad, de olika klubbarna. Liksom, de tävlar, eller de letar efter samma typ av sponsorer. De vill ha liksom, de vill åt varandras liksom, åskådare. Mm. Så liksom, de är ju fast i samma förening så är det ändå en konkurrerande verksamhet. Mm. Så AIK Fotboll och AIK Hockey liksom, de jobbar separat och inte kollar marknadssidan, liksom sponsring. Så finns det inte något gemensamt däremellan utan det är två enskilda organisationer i den aspekten. Det är precis så, det är två helt olika liksom egentligen två olika aktiebolag inom samma tak. Och de i dagsläget som samarbetar inte mycket heller om sagt liksom det är, ibland söker de när man marknadsför varandra lite grann på matcherna liksom, men inte med det. Så där ser jag verkligen liksom alltså potential att utveckla hitta med bitar att kunna samarbeta med. Så det är intressant. Ja, ni har ju verkligen också, förutom att ni har förklarat varför det är som det är, så har ni ju också pekat på utvecklingsmöjligheter här för verksamheterna då. Så det är ju verkligen intressant. Och sen kan man ju fundera på vad som kommer att hända i framtiden. Kommer det att vara samma krig om marknaden på något sätt, eller kommer vi att se utveckling med mer samverkan? Jag har ingen aning om ni har spekulerat eller funderat någonting kring det. Det är en jättesvår fråga. Precis, men vi har ju kommit med, det är klart tankar har ju kommit upp vad man kan göra för förändringar. Och det är svårt eftersom att de är så pass separerade som de är. Liksom helt olika ekonomier och som Adam sa, de är helt skilda från varandra fast de är under samma tak kan man säga. Men det som vi, en enkel idé kan ju vara att man har ett gemensamt säsongskort. Där man erbjuder en, du betalar en buntsumma och så får du gå på fotbollen och hockeyn. En annan del som marknadsavdelningen kommer med var att man kan erbjuda ett paketpris för sponsorer. Att under vintern så syns det på hockeymatcher och på sommar så syns det på fotbollen. Det var väl de två tydligaste vi kunde liksom se komma fram. Men det är svårt. Det är svårt och det har ju varit så under alla år nästan, så har det varit en rivalitet mellan fotbollen och hockeyn, om vi ser på AIK. Och att då gå ifrån det här till att man ska nu börja samarbeta och börja dela på allting känns väldigt svårt. Så och jag tror det krävs att man gräver lite djupare och ser kanske vad andra gör. Vad gör Växjö Lakers och vad gör Östers IF till exempel? Eller liknande, vad gör Djurgården Hockey och Djurgården Fotboll för att få fram de riktigt bra rekommendationer, tror jag. För ändå kan man ju tänka sig, är man ett riktigt, man ska säga, hardcore-fan i AIK så engagerar man sig på något sätt i AIKs olika verksamheter. Eller, det kan ju innehålla andra idrotter än fotboll och hockey också. Så att, där tycker man ju sådana idéer eller konkreta förslag som ni har vore verkligen gångbara med gemensamma säsongskort exempelvis. Så, va? Så att, ja, verkligen intressant. Ja. Är det någonting ni vill tillägga ytterligare? Jag tycker att det har varit intressant att få höra om er uppsats och vad ni har kommit fram till. Om du David har någon fråga som du tänker på ytterligare? Jag tänker på jättemycket, men det kan vi nästan ta
off-rec tänkte jag säga, liksom, och snacka vidare om AIKs problem och utmaningar och möjligheter. Men kopplat till uppsatsen, nej, jag tror inte det. Det är om ni grabbar, om ni har något sista tillägg som jag glömt att fråga om. Det är viktigt för hockeyn att hitta liksom ett värdefullt utbyte till AIK fotboll, för det var liksom båda sektioner är väldigt öppna för samarbete, men fotbollsavdelningen kände liksom inte att AIK hockey hade någonting direkt att ge dem, i och med att de redan var de största av de två föreningarna. Liksom. Försöka hitta något bra utbyte så båda tjänar på ett bra samarbete, tror jag är viktigt. Ja, vad bra, då rundar vi väl, Mats. Absolut, vi tackar så jättemycket.